Hjärtligt välkomna till 2014 års utdelning av Svenska Fastighetspriset. Ja, och motiveringen lyder: för ett imponerande pionjärarbete som bjuder på såväl lustfylld som intressant läsning för alla och envar. Vinnaren är Svensk Illustration. Ja, stort grattis! Jag vet inte, ja, här får du mikrofon och en hand. Och en statyett. Nej, du har inte så många händer. Ja, jag kan hålla den en stund. Ja, grattis! Ja, tack. Vilken fantastisk bok ni har gjort. Jag ska nu är inte Sara Teleman och Andreas Berg här, men tack till dem. Det här har varit en lång resa. Det har tagit 5-6 år att producera den här, och därför är det extra roligt när den uppmärksammas på det här sättet. Och jag återknyter till vad Max Ströms, köp boken. Snälla. Underbart. Tusen tack och lycka till också med allt ni gör.